Ja, alltså när jag märkte det första gången så var det ju... Jag satt ju vid bordet där i stugan. Och sen hörde man ett jävla dom bakom i andra rummet. Och då sprang man in dit för som fan och sen hade hela jävla hyllan från väggen rasat ner. Så allt jävla porslin låg ju utspritt på golvet helt jävla söndrigt för att det hade trillat ner. Så när man öppnade skåpet som nu låg på golvet då, så såg man att de jävlarna hade varit där inne och liksom gnagt runt hela skruvar och gnagt runt gångjärn och skit. Så hela hyllan hade ju trillat ner från... Välkomna. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja, och de här fällorna. Ja, klart de här fällorna. Ja, Det är därför vi är här. Ja. Vi är proffs, förstår du. Ni är redo för att fånga lite möss? Vi är väldigt redo. Inte bara fånga dem, vi tänker döda dem också. Ja. Sen du. Ja. Vi är redo. Vad mössen har ställt till med? Ja, det är mer en fråga om vad mössen inte har ställt till med. Vi kan börja med att de skiter överallt. De skiter i lokalerna, de skiter i skafferiet och de skiter i våra köksskåp där vi har våra bestick och glas och annat. Det händer ju ibland att man kommer till möten och så ska man kanske baka någonting och så tar man fram sockerpåsen och så ser man att där ligger det musbajs. Och det tycker ingen om. Mössen har grävt många hål i väggarna. Så pass mycket så att isoleringen är i risk. Sen så även i och med att det här är en verksamhet där det är många barn, många småttingar som är med. Så är det inte direkt bra för de kan ju bli rädda för mössen och då vill de inte längre vara i stugan så vi måste därför bli av med dem. Ska vi se vad mössen har stått till med då? Ja, yes, Nu kör vi. jag är taggad. Till att börja med det är den här jävla skiten. Ja, ni ser på den här. Det har varit så här trä runt om hela skiten, men det är de jävlarna gnuggt sönder alltså. På liggunderlagen. Så här ser alla ut. De har varit och gnagat och käkat och ätit. Liksom kolla här. Hela familjen har suttit här och käkat i julbordet för dem. Så kan vi inte ha det. Utan det är någonting vi måste göra någonting åt. De ska fan få se. Ja, så till en början så trodde vi att det hjälpte. För att det var så att vi fällde möss i några veckor. Bang, bang, bang. Varje gång vi kom till stugan så satt det nya möss i fällorna. Vi tog fällorna och kastade ut dem i komposten. Men sen för några veckor sedan så började vi få hotfulla mejl i scoutstugan. Vi kommer dit. Så öppnar vi dörren, går in och så ligger det ett brev där. Fint inslaget på bordet från mössen. Där det står att sluta med fällorna nu. Annars... Och vi har inte sett så mycket från dem sedan dess, men vi misstänker att de planerar något riktigt stort. Och vi blir ju nästan rädda för att ens bedriva verksamhet längre. Alltså vi har ju egentligen alltid haft problem med de här mössen. Det är bara att ingen har riktigt tagit upp det. Det har varit ganska tabu att nämna vid de här mötena. Och det har inte varit mer än så att vi har satt ut musfällor i våra lokaler för att fånga mössen. Och det är ju inte förrän nu på senare tid, kanske de senaste månaderna, så man har kommit till möten och upptäckt att fan, det är mycket mer skit än vad det brukade vara. Och det sitter möss i musfällorna nästan varje gång. Och därför tror vi att det har tillkommit en ny kull. Att de håller på att invadera på riktigt. Och det var ju högst för några månader sedan då vi insåg att det är allvar på riktigt där. Ja, ska vi sätta ut lite fällor här då va? Så den första fällan vi har, det är den här. Bara plast, superenkelt och så har vi en röd hink till det. Så det vi ska göra med det här, väldigt enkelt. Du har bryggan, du har plankan och du bara sätter ihop det här lite käckt. Och så kommer de trilla ner när de går upp på plankan då. Så då sätter vi den här med på hinken. Så kommer musen gå upp här.
Och sen ser det goda som ligger på plankan, gå ut på plankan och trilla rakt ner i hinken. Fan. Ja. Och det vi har nere i hinken ska då vara det här, glykol. Väldigt giftigt, drick inte för guds skull. Det ska vi ha nere i de här hinkarna då. Så, och man behöver då mask till det här. Och det vi gör är bara att ta en mask, slänger på så vi inte andas in för mycket av de här ångorna, för det är inte så här superbra. Och så häller vi ner lite av det här rakt ner i den här dunken. Bara rakt ner i hinken. Och sen är det färdigt. Så det är det vi ska göra. Det är planen för idag. Och det var den fällan. Sen så har vi lite extremare grejer här. Vi har faktiskt någonting som går på el också. För de här rediga bjässarna. Den här mackapären kan till och med döda ekorre. Eller en liten hund eller katt. Så den här är rätt så rejäl. Jag kan ju ta fram och visa lite snabbt här hur den hela mackapären ser ut. Så den här kan vi sätta inomhus. Den är väldigt tyst, den bara sitter och gnagar på och gör sitt. Så den är väldigt effektiv på det viset. Vi kan låta det stå i flera dagar, veckor. Ja, fan. Här har vi de batterierna då som driver denna. Väldigt rejäla batterier. Den här hade för mig, jag tror den går på 7000. Ja, nu står det inte här då på, men jag hade för mig att den går på 7000 volt i alla fall. Så den här dödar en mus nästan direkt. Och här har vi då självaste fällan. Så har vi bort den biten här för tillfället. Så musen går in genom den här luckan här. Och här inuti så är det skivor av metall. Och så fort musen kliver på de här skivorna så elektrifieras den och dör. För att de då är direkt kopplade till de här batterierna. Så det är det enkla med denna. Att de bara går in, dör direkt. Och sen så när du behöver tömma den, då bara öppna locket, häva ut dem i soptunnan eller liknande. Och sen självfallet tänder du på dem. Så att ja, de inte kan äta upp varandra sen i efterhand. Ja, är det något bete man ska ha där i då? Ja, betet vi ska använda för det här då, det är marshmallows, digestive kex och även jordnötssmör. För de älskar saker som är söta, de älskar socker. Så då har vi de här 3 grejerna. Och det kommer funka galant. Ja, sen var det hände ju faktiskt mig också. Att ja, jag skulle ut på dass där då. Och sen ja, så öppnar man ju dörren, går in och sen öppnar man ju dasslocket för att kunna skita liksom. Och då bara välde det ut stora som lilla dinosaurier var de. Och bara välde och bara, ja, hur många som helst, alltså flera hundratals. Alltså det är fan det största jävla skiten jag sett alltså. Och där vill inte jag sätta mig och skita. Så jag gick ut i skogen då istället. Så man bara i bakgrunden liksom hörde man dem gå och gnaga liksom på träden. Och ja, ibland hörde man ett jävla träd fällas ner som ett jävla timber liksom. Ja, alltså så om man ska skjuta här inne så får man fan kolla en extra gång innan man bestämmer sig. Alltså. Ja, jag tror vi kan undvika den där då. Det verkar inte jättesäkert direkt. Ja, det är bra att ni fixar fällan. Sen, är det några ska mer vi vi gå ska... med? Ja. Är det några mer vi ska sätta? 3 till. Mm. 2 till menar jag. Eller 3 till, inklusive om man räknar med elfällan då. Men när det kommer till glykol så har vi bara 2 hinkar som är specialgjorda. För har vi de hinkarna som vi har där nere, då fräter de sönder och sen ner i golvet. Och sen kan vi inte vara här mer. Så att man måste vara väldigt försiktig. Ja, är det säkert att vara här inne? Ja, jag vet inte, jag ska... Öppna dörren nu. Få bredda med era slagtränare. Jag har bara mina knytnävar att köra på. Släpp in mig. Redo? 3, 2, 1, kör. Han var i där!
Va? Vad fan händer? Hur var det? Smeta ner där igen! Han kom ut. Hålet där. Fan! Helvete. Fan då. Ja, alltså jag känner att jag har blivit mer härdad när det kommer till sådana här saker som smådjur och att banka skiten och gnagare. Jag har ju inga problem med att kommer en mus då och springer så BAM! Stampar jag ihjäl den jäveln och sen är det lite mer med det. Och jag känner det att även att jag blir mer aggressiv, mer irriterad i min vardag på grund av de här mössen. Jag kan inte sluta tänka på dem. De sitter här uppe och de bara försvinner inte. Men jag kan ju inte göra mycket mer än att åka dit på helgen och banka möss för att ta ut mina känslor. Du ser här. Jag ska hela mördemaskinen alltså. Så. Sen. Yes. Och. Ja, perfekt. Här har vi då bete. Det är otroligt simpelt. Så länge det innehåller socker så kommer mössen älska det. Marshmallows, prima. Funkar galant. Gammalt hederligt Skippy jordnötssmör. Funkar varje gång. Här Det har blir en vi riktig det. fest för mössorna. Det blir en jäkla buffé idag också. Sen så får vi inte glömma en till viktig detalj i detta. Vi ska även ha ett digestive kex. Vi ser om Oliver kan ta fram dem. Där har han dem. Lägger fan in den här, nu måste jag vara försiktig. Det här verkar otroligt simpelt men det funkar. Tar vi faktiskt, oj det var nästan lite för mycket. Vi petar ner hela mekanismen här. Kommer vi bli mätta på det alltså? Ja. Får man smaka? Får du faktiskt om du känner för det. Ja, ska jag göra. Så här ser det ut. När fällan är laddad. Så går de in här. Sen så kommer de försöka vilja komma till det goa här. Då kommer de behöva kliva på den här lilla plastgrejen här som är fjädrad. Det räcker med världens minsta lilla beröring. Så fälls den in. Ja. Fan, det är inga lätta fält där. Det är inte för nära huset nu då? Nej, jag tror vi faktiskt vi klarar oss här. Eller jag är inte då experten men det verkar ju bra. Nej, vi är scouter, det är så att vi vet hur man gör. Just. På min fot. Ja, vi sover idag utomhus för att det är för farligt att sova i stugan. Mitt tält. Tagen är nu sparade till råttorna istället. Där är det. Där. Hej, här ligger en sån här spetsad sylvass pinne. Det är någon som har valt att försvara sig här tidigare alltså. Det gäller att sup som sagt. Jo, men det är ju så att ibland har vi ju fått stänga ner stugorna i flera veckor för att sanera och gå igenom och leta efter mössen. De har ju någon mössens herre någonstans nere i källaren som vi inte riktigt har hittat än. Vi har ett ställe där vi tror att de håller till, men dörren är blockerad av någonting på andra sidan och vi vågar inte öppna den. Det är fan kallt alltså. Ja, Exakt. det är fan inte varmt. Nej, man får ju hoppas att det biter mer på mössen än på oss. De där jävla mössorna så de är fan brutala. Ja, men det är en fin dag idag. Vi fick jag bankade nästan skiten ur mus där innan. Vi sätter upp en massa fällor. Ja, det är fan Och bra så har vi alltså. gjort en par ganska fina grillade mackor. Ja, Jag går och pissar bara. gör det. Ja. Ja, jag kunde göra off camera annars. Men...
Ja, man vill inte att man vill inte påvisa en sorts falskhet i det här. Man vill Nej. inte att du ska filma någonting som inte är som det är. Nej, och det är därför det är bra att diskutera om det med kamera som att... Ja, Ja, what? vad fan hände? Han skriker va? Jag tror Oliver! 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 Var är han? Oliver! Oliver! Gick han in här eller va? Jag vet inte. Fan, där var Jävlar. Ah, check. Vad jag ser nu? Jag ser inget. Oliver? Fan, jag ser ingenting. Jävlar, där var snubb. Fan. Jag har ficklampan. Oliver, du får inte hålla på så här. Du får inte skrämma oss. Lys på ditt ansikte. Vad fan. Ja, det är coolt alltså. Oliver! Vad i helvete? Gustav var fan tur att han har gått och lagt sig. Oliver! Oliver! Ja, hoppas inte att... Säg inte att mössan har tagit honom. Hoppas inte de har fått... Nej, de kan inte tagit in honom i stugan. Oj, jävlar! De kommer fan där! Oj! Helvete! Jag brukar inte lämna Gustav. Jag tar Gustav så in i vidare. Vad hände? Alltså det är fan riktig attack nu alltså. Ja. Fan vad många det var. Ja. Helvete. Ja. Hej, är det säkert? Det är fritt. Nej fan. Ja, de var Fan ju... vad många det var alltså. De var ju en drös men det... Jag ska bara se där nere. De fan hoppar framför ingenstans alltså. Nej, jävla mössan ligger i bakhåll. De är strateger. Ja. De var ju... Mössen Sun Tzu kallas de ju. Han som skrev, du vet. The Art of War fast för mössen. Han bor nere i källaren. Åh fan. Ja, de verkar ju mycket Nej. smartare än vi... Ja, de såg det att här har vi en snubbe som inte fruktar någonting när jag kom springandes mot dem. Klappade till ett par av dem och så stack de iväg sen. Ja. Fan, de vet vad som är, de vet vad som är bäst för de här jävlarna. Gnagare alltså. Fan. De såg att det var ett lätt byte när jag stod där med fan brallorna neddragna alltså. Kabanossen i handen. Va? Kabanossen i handen. Ja alltså det är komiskt men det är fan sant alltså. Det är sånt man tror att det aldrig kommer hända dig, men så händer det. ja alltså det... Han hade ju basebolltrött med sig dessutom. Exakt. Det är för jävligt, man kan inte vara säker. Tänk dig då när de här små scouterna är här mitt i natten, de här små 8-åringarna. Ja. Det är precis som stackars Edvard, men honom snackar vi inte om. Nej. Men de står ju ingen chans. Kommer en drös råttor och ska nita dem när de står där. Det som inga brallor på sig, de har inga basebollträ. De dör ju. De dör som flygor, trillar av pinnen. Det coola vippen, det... Alltså, Nej, det är inte klokt. det här, alltså. Ja, det var nära ögat. Ja, det är tur att vi är här. Ja. Ja. Jag tänker att vi får sitta på vakt eller någonting, du och jag, sen får vi se vad som händer. Yeah. Fan vad vaksamma nu. Ja. Ja, men då är det bara att gå och lägga sig då. Ja. I pass såklart. Ja, det är klart. Får inte låta bössen tas med byxorna ner. Nej, ta oss på sängen. Ja. Med kabanossen i handen. Ja, nej det funkar inte. Tänk att du ligger där och drömmer något fint. Du är på en fin skidresa i Alperna. Du är på din snowboard, du åker ut för ett stup så här, verkligen typ 360 gånger 4 rakt ner. Landar på fötterna och sen plötsligt kommer upp en mus och biter i pungen. Det tycker ingen om.
Nej, det Hur gör man jag tar. inte. Nej, det är fan. Det skulle kunna liknas med fascisterna i Italien på 30-talet. Så Jaha. illa är det. Oj då. Ja. Det är väldigt allvarligt. Ja, du vet det. Vad var han hette? Benito Mussolini, va? Ja, Så att, Mussolini. Ja, Mussolini, det är en det var- klar koppling. Nej, jag tror att det gör knäckt. Jag tror att det är han som ligger bakom allting. Jag tror att Mussolini sitter i vår källare. God morgon. Är du vaken nu? Ja, Ja, välkommen du. fan alltså. Hör ni dottern som skrek i natt? Ja, det var fan för jävligt. Det är bara att vänja sig vid en del av yrket. Ja, det var jävligt creepy. Ja. Nej. Du har fått någon fångst? Jag hoppas ju. Ja, jag måste medge att mina förhoppningar är inte jättestora med tanke på hur de höll på ikväll. Det var ju deras skriksrop. De hånade oss. Ja, vi kanske har fått någon mus åtminstone. En eller två. Ja, Kanske. ska vi kolla. Ja. Ja, men ja, Ja. inte. Ja, nu kör vi mina här. Håll fan utkik nu då. Nej, men. Nej, har vi ingen. Nej, jag vet vad vi har. Vi har något som har uppe oss som naskar. Det är för fan droppar där. Ja, det var för jag spillde innan. Och du har inte torkat upp det. Ja, det är vatten. Fan, jag tror de hade blivit livrädda och flyttat på sig. Ja, vi får ju ta och tänka om helt enkelt. Det gick inte alls så här. Jag tror de är för smarta för oss. De visste vad vi hade i görningen och de överlistade oss helt enkelt. Ja, undvikte alla våra fällor och ja, alltid legat ett steg före. Ja, exakt. Vi trodde att vi var smartare än dem, men i detta fall visade sig att det var tvärtom. Nej, det visar sig att 1000 mushjärnor har mer massa än våra 4 tillsammans. Så att det... Ja, problemet med mössen är att de är så många. Vi skulle kunna ha en 500 stycken som vi bara bankar ihjäl. Och så finns det ändå 500 000 kvar. Ja. Vi måste komma åt kärnan, vi måste komma ut modermusen. Exakt. Men vi har egentligen bara tur att vi kommer här från helskinnen. De hade kunnat ta oss när som helst nu, när som helst. Alltså den här gången klarar vi oss, men nästa gång vet jag inte vad som händer. Ja, det... Men Gustav, har du några mer fällor eller? Gustav? Gustav? Stuga? Ska vi kolla där? Jag har mitt sjätte sinne som säger åt mig att vi kanske ska gå hitåt. Som sagt, när vi går in här ska ni vara beredda för allting alltså. Håll ögonen öppna. Hej, där bakom. Är det inte Gustavs eller? Det är Gustavs glasögon. Inte här. Akta på dig. Va? Nej. Åh nej, Nej, inte Gustav. han har blivit mus. Vi varnade er. De tog Gustav! Nej! Ah! Nej! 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 Okej, håll! Fuck, jag kommer på båda! Vad fan? Stäng dörren. Det sticker fram. Nej! Måste vi fan vara snabba alltså.